Yo, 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 what's up, people? And welcome back, som man säger på svenska. Då ska vi se. Tänk mig, ja, vi kör lite arena. Jag körde PvP igår. Och det gick inte så lätt. Eller förgår blir det. Det var fredag den 13. Det gick ju väldigt, väldigt bra. Men, okej, nu kör vi arena. 1, 2, 3, 10! Okidoki. Total wins 0. Men okej, då kör vi igen. Och då är det The Clickman vs Ambre. Se hur det här kommer att sluta. Jag har köpt ett nytt plan som ni vet. Men jag ska vara ärlig, den var inte så jävla bra. Så jag vet inte om det är på grund av att den inte är så uppgraderad, men den var inte bra. Men försök inte nu, fuck off. Fuck off. Yay, vapenuppgradering, nice. Ambre, du kommer få spö, mannen, kvinnan. Jag vet inte om det är mannen eller kvinnan, men... Kompis då, mate. Ha, shit. Holy shit. Alltså, de är så jävla fula, men samtidigt så är de söta. Fulsöta, de här monsterna. Där är det nya planet. Ni ser den. Ja, det vill ni. Ja, men det, jag tycker inte den är så jävla bra. Men jag vet inte. Du ser hur den beter sig nu. Jag behöver cash för att kunna uppgradera den. Det där var nära. Wave 5, kom igen. Kolla vad fan, ni klarar inte ens av det här. Alltså det är illa. Uppgradera vapen på femman. Och en bossa med en kam. Vad fan, det här planet är ju inte ens uppgraderad. Åh, såklart så skulle ni ha sagt. Åh, jag ska fan ha. Level 6. Kom igen. Dö! Play dead, ditt jävla as. Holy shit! Ha, ha, ha! It's the Galaxy King! Jag är så jävla sugen på att ta mitt gamla plan! Men nej, vi köper det här nya planet då. Men dö då, play dead, for God's sake. Men nej, inte jävligt. Det är ändå så rätt bra, tycker jag. PvP. Hahaha! Alla döda. Just detta, jag är Kaspar! Kom igen, Gud! Kom igen! Låt mig mina synder, låt mig komma förbi! Jesus, tack för det. Level 8 på vapnet. Just die. Och det gjorde jag. Fan. Level 5 fick jag börja med. Men my god. Och så dog jag igen. Och igen. Alltså du fucking driver med mig. Han hade 0 plan. Och jag hade alla. Och ändå så förlorade jag. Okej. Okay. Nice. Tack för den. Adam Ramsom. Okej. Så jag kommer bli Arena King alltså. Jag kommer bli Arena King alltså. Nej. Fan, jag är inte alls nöjd med det nya planet. Ska jag vara ärlig. Åh, men det var ju så jävla schysst då. Bara på det här jävla skitet, ja. Det var nice. Kom igen nu, wave 2! Gör någon jävla skada! Det fan är nästan bättre att behålla det jävla planet som jag hade blå. Det gröna. Än att ha det ny, så det är en jävla kass.
Jag är ett hål någonstans och fan inte mer. Så jag kan gömma mig. Men come on, behöver inte vara så jävla dryg. Yes, det är mitt plan nu. Åh, så dog jag. Det behövde jag. Jajamän, det gjorde jag. Shit, det här är illa. Gunilla. Men dö för fan, play dead. Wahaha, det var nära. Ja, ett hål gjorde jag där i alla fall. Yay, nu är det bättre. Bättre vapenuppgradering. Jag tror fan jag kommer köra mitt plan, för det är katastrofalt, det nya planen. Jag har liksom inte några cash heller uppgraderat. Den kostade 120 000 guld. Åh, den här har jag aldrig testat. Den här bossen har jag inte träffat innan. Ja, men kom igen då, ni jävla loser. Ho, ho, ho! Åh, så tog jag inte vapen och grejer. Nej, men det var ju så jävla schysst. Ungefär så jag känner just nu. Okej, sista gången då. Kör då. Kom igen och din jävla luffare. Den får jag möta nu då. Kom igen. Show me the way. MRP. MRP. Okej. MRP. Come on, MIP. Arena. Fan, kan jag missa allihopa alltså. Helt sjukt. Alltså jag tycker det är jävligt kul med PvP. Så jag kommer nog säkert köra nästa del så alltså PvP. För det är kul. Funderar på om jag ska bli PvP-kingen. Hohoho, det gillar jag. PvP-king, yay. Ja men kom hit då, förstör för mig ditt jävla as. Hohoho, det var nära. Wave 4, och vi båda två har planerna. Och jag har det gröna planet kvar. Okej, okay, come on. Wave 5. Jag ska nog fan inte ha det nya planet, för den är fan kass alltså. Just die, play dead, jag har ett hål. Wohoho! Det var nära att jag playade dead. Hahaha! Lättlurade jävlar. Yo, wo, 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 wo. Det där kallar jag för nära. Han lever han också. Men just die for God's sake. Die, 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 die. Wah! Yes. Han lever också, min jävla. Han får utvara samma plan. Level 10. Yay! Men vad fan? Wow, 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 wow. Det var nära. Level 11 på vapnet. Kom igen nu. Ho, ho, ho! Det kallar jag för fucking nära. Emmet! Hahaha! Wow, wow, wow. Han är död. Men han är död! Yay!
einander wähnst. Au! Kom igen nu. Ja, tjugo sekunder eller nånting i alla fall. Han var på wave 10 han med. Fan vad nice. Men gå förbi, stick! Kom igen, dö! Play dead! I alla fall är en victory. Ja, jag får vara med igen. Nice, nice, nice! Det gillar jag! Så vad jag förstått, vinner man så får man vara med hela tiden. Förlorar man så förlorar man de här tre liven. Elaine får jag möta nu. Någon som heter Elaine. Så come on. Aha. Så vinner man hela tiden. Då får man vara med hela tiden då. Nej men kom igen nu. Sluta. Ja hon är med nu. Eller han. Jag vet inte. Något av allt. Wow wow wow. Det kan jag lära från nära. Men du, snabbt, du, snabbt, du, snabbt, du, snabbt, så. Ah, wow, shit. Japp, såklart så var jag tvungen att gå in här nu. Ja. Fan, annars borde inte jag i det klicken här om jag inte gjorde det. Ja, vart hål där i alla fall. Kom igen, var lite schysst och fan lite vapenuppgradering. Den skulle bli grön. Japp, då fick jag med dig eller vad? Va? Men dö! For God's sake, dö, superdö. Det där var nära. Hahaha! Hon förlorar också planen. Dö, snabbt. Okej. Okay. Lurar jag där då? Alltså de tål väldigt mycket de här jävlarna. Åh nej, boss nu. Och jag har level 5 på vapnet. Come on, mate, play dead. Och hon leder fortfarande. Va? Hon leder? Så är det med mig. Shit. Hon har kronan, det får inte hända. Jag vill ha kronan. Jag är det klickemän, kingen. Okej, hon har kronan fortfarande. Shit. Oh my god, så dog jag. Och så tog jag inte det nya planet. Wave 8, okej. Jag har bara ett enda jävla... Ja, jag har bara en chans. Men alltså hon har två chanser, eller han. Ja, vi säger hon, vad fan. Hon... Jag tror det är en tjejna. Ja, jag tror väl mitt jävla nya plan då. Jag vet inte om det är bättre. Wave 9, kom igen nu. Det där kallar jag för nära. Och så tog jag det andra planen. Ja, okej. Ah! Hon är också mindre nu. Men hon leder fortfarande. Shit. Jag är fan grym. Det här är ju riktigt jävla. Ja!
Okej, ge dig på den här sidan då. Ah, hon är död. Men hon leder, fan. Kom igen, jag behöver några waves till. Jag tror hon lever i poäng. Kom igen, dö. Ja, det gjorde jag. Jag dog. Ah, fuck. Som man säger på svenska. Claim. Åh, ja. Men så var det med den arenan i alla fall. Det var inte så jävla dåligt. Förlorade två och vann en. Det är jättebra. Tack för denna gången. Och see you later, people. Bye bye.